heter Veterandoktorn. Det är nu ungefär klockan 5:10 på en fredag morgon. Jag är ledig från jobbet som tur är. Men jag har andra viktiga saker för mig. Jag är på väg till tågstationen i Alvesta. Där jag ska hinna med ett tidigt X2000. Upp mot Stockholm. Och vidare sen mot Märsta station. Jag ska nämligen hämta en ny bil. Och ja, tredje nya bilen på kanalen nu. Senaste månaderna. Så den ansluter sig till min trotjänare här, Trabant 601. Och min Saab 95. Och ja, varför köper jag en bil till nu då? Jo, men jag har ju varit i flyttartagen här nu sista månaden. Och kört en hel del flyttlass, flyttlådor och sånt där. Och då har jag känt att jag skulle behöva en lite större bil som kan lasta mer. Dessutom har jag ju haft lite problem med driftsäkerheten på min Saab. Och det har också inspirerat till den här bilen kan man säga. Ja, ni har ju sett miniatyrbilden till videon. Så ni vet ju ungefär vad det är för bil det handlar om. Många av er vet säkert precis vad det är, men kanske inte riktigt alla. Därför tänker jag att jag ska inte snacka mer nu, utan jag får helt enkelt visa upp bilen. Så vi använder oss av lite filmmagi och tar oss snabbt hela vägen till Stockholm. Herregud. Varför är jag sån tidsoptimist? Känns det lite bättre faktiskt. Har jag kommit fel? Lastbil till och med, kan man kalla det. Lastbilsregistrerad i alla fall. En biltransport. Kan jag ju behöva med tanke på hur det går för vissa av mina andra bilar. Nej, men allvarligt talat. Det här är ju jättekul. Jag har hittills kört kanske 1,5 kilometer. Förutom då fotturen. Och tankat 20 liter typ. Ja, mycket mer har jag inte hunnit göra. Här är väldigt liksom stort och ruftigt och rimligt här i hytten. Uppvant. Jag är van vid väldigt små intima bilar. Så det är jättestor skillnad mot Trabanten. Snabb är det ju inte. Så att det är van vid i alla fall. Det här är jättekul. Jag ska stanna lite längre fram så ska vi ta en titt på vad det är. Jag är helt överväldigad. Jag har aldrig sett den i verkligheten innan och nu ska jag köra 60 mil. Det ska säkert gå bra. Så, då har jag kört ut på en liten grusväg här. Så får lite lugn och ro. Ska vi ta en kort rundtur eller? Här har vi härligheten. Och ja, det är alltså en Ford Transit. Första generationen. Från 78, sista årsmodellen av första generationen. Det är en lång nos, eller bull nose, pig snout, vad man nu vill kalla dem. Ja, vad ska man mer säga? Jo, vad är det för typ av kaross på den? Det är en typ av liten biltransport kan man säga. Och med lämmar, så det är lite som lite som en korsning mellan en biltransport och en pickup, kanske man kan säga. Nej, jag vet inte, jag är lite mållös faktiskt, så ni får ha tålamod med mig. Nej, det här blev en lite spontan grej, får jag säga. I och med flytten då, så det var ju det här med att vi behöver köra en hel del saker, och tänkte jag, men jag ska köpa ett gammalt släp, jag tänker hitta något som matchar min Saab. Något från 60-70-talet. Hittade ett fint släp. Det var ganska långt iväg. Jag skulle behöva köra långt och hämta det. Så det blev inte av riktigt. Sen hade jag lite problem med Saaben ju. Den står i verkstaden fortfarande just nu. Och jag tänkte, men jag vill komma igång och börja köra lite prylar. Och det är ju lättare att köra något som har ett inbyggt flak än ett släp. Och då dök den här annonsen upp. Som ett brev på posten.
Vi går runt och tittar lite på den, tänker jag. Som sagt då, här kan man ju då lasta en liten bil. Förra ägaren hade lastat en Ford Fiesta, nyare generation. Så kanske en 4 meter lång bil eller så. Beror ju på överhängen. Och med lite modifikation så kan man ju få bilen lite längre bak och köra något längre. Men mina små bilar tänker jag vad jag borde kunna köra med den här. Men framförallt kommer jag ha den då för att köra prylar med då, till att börja med. Det är dubbelmontage. Ganska coolt, tycker jag. Lite spår från tidigare ägare. Det har stått en del grollar på den här genom åren. Och sånt kan ju passa alldeles utmärkt till. Den får dra 1600 eller 1700 kilo någonting. Jag tror det står, ja, maxlast 1640. Enligt Transportstyrelsen kanske det är 1700. Men något sånt. Så man kan ju ha relativt tunga saker på den. Bara om inte för långa. Och ja, alltså. Den här fronten. Den tidiga transitfronten. Nej, jag vet inte. Jag gillar den väldigt skarpt. Skicket är absolut inte perfekt. Här är någon som har satt på ett väldigt icke-funktionellt luftintag. Komplett med mossa. Eller en lav, kanske det. Den har gangsterkeps. Och hytten är nog rollad, ser det ut som, vid tillfälle. Själva lämmarna här och trät i ganska bra skick. Och ramen ser vettig ut när jag har krypt under den och så. Den går fint och ja, ni ska få se vad det är för motor i den. De tidiga transiterna hade ju V4 då, samma som Saab. En anledning till att jag var sugen på att köpa den här. Dock inte långnosen. Oftast diesel satt i dem då. Tidigt var det en Perkins diesel, sen blev det en Ford diesel som kallas York. Jag vet inte säkert. Det borde jag kunna. Nu har jag ju sett det här. Om det stämmer den här typskylten då, så ska den ju ha. Ska vi se. 74 hästar. Och det borde det vara en diesel. Om det stämmer där. Jag har inte kollat gamla registreringshandlingar. I de nya handlingarna så står det ju att det är bytt motor då. Till en välkänd gammal klassiker. En B20. Så ni som vill se mer Volvo på kanalen. Här har ni. Skämt åsido. Jag är ju lite mer för original egentligen. Men det har ju sina fördelar att ha en extremt enkel, välkänd, pålitlig motor med god reservdelstillgång och så vidare. Så det här är inte helt fel. Den kommer säkert att få sitta i ett tag i alla fall. Men har ni sett hur mycket plats det är i motorrummet? Jag har ju bara hunnit köra några kilometer egentligen. Men så långt så går den fint. Det är ett sånt där ärligt motorrum, så att det är ju inte särskilt rent här. Undrar om inte det där är en Biltema-spole. Vad tycker ni? Är jag knäpp eller? Jag vet inte. Ja, jag är väldigt förtjust i alla fall. Ja, jag har långt att köra. Så att en riktigt nära tid får vi ta sen. Vänta, ni kan ju få hänga med in i kupén i alla fall. Kliver in i hytten. Alltså här inne så känns det helt rätt. Jag ska faktiskt börja med att göra en förbättring. Så. Ja, jag får ta med den. Man kan ju inte slänga sånt i naturen. Ja, vad är det jag brukar säga? Man ska börja sitt bilägande med att göra en enkel solklar förbättring. Eller, alltså det är ju subjektivt. Wunderbaum, klassiker. Jag vill inte ha den i den här bilen. I alla fall, det är skönt att börja göra någon liten förbättring som inte kan gå fel, så att säga. Det är kanske vidskepligt, men det känns som att det är bra karma på något sätt. Ja, det är väldigt luftigt här inne. Jämfört med både min Saab och min Trabant. Trabanten är ju mycket klaustrofobisk jämfört med den här, men ganska gott om plats på det hållet. Den är ju över 2 meter bred.
Och ja, långt fram till rutan för att vara en gammal bil då, eller för att vara en av mina bilar i alla fall. Så att även om det bara är en liten hytt så, alltså det här känns ju hur lyxigt som helst ut, helst för mig. Första intrycket på vägen, den är inte så snabb och den varvar rätt högt. Utväxlingen i bakaxeln tror jag är någonstans över 5 på en sån här. Så att hastighetsmätaren, den sa 90 på vägen hit. Mobilen, GPSen där, tyckte 70. Så att lite glädjemätare, och det kanske kan behövas när topphastigheten inte är så hög direkt. Ja, enkelt här inne. Det här sätet är original, men slitet. Sätet som jag sitter på matchar ganska bra i utseendet, men är inte original. Ja, jag är faktiskt färgblind, men jag är inte så färgblind. Jag ser att tyget är helt annorlunda, eller galonen, men formen på sätet matchar ganska bra. Annars här inne, vi har lite snygga lösningar här med biltemamätare. I och med att motorn inte är original så har man gjort sådana lösningar. Vi har lite halvlösa sådana här strömbrytare, och jag gissar att de inte heller är original. Här är två stycken som ser likadana ut till att börja med. Tändningen är här nere. Antar att det har varit något problem med tändningslåset. Ja, innertaket är inte så dumt faktiskt. Lite slitet, men inte så farligt. Högtalare av hi-fi-kvalitet. Även stereo. Som är, ja, ganska tidstypisk i alla fall. Högtalarna vet inte. Ja, annars ganska trevligt här inne. Nu måste jag köra vidare om jag ska komma hem innan det blir mörkt. Sådär ja. Jag tänker på säkerheten. Uppgraderat så att jag inte håller mobilen i handen när jag filmar längre. Tydligt mindre i alla fall. Jag har faktiskt skämts lite för det. Jag har filmat mycket handhållet i bilen. Och jag ska försöka sluta med det. Det är inte så många som har kommenterat ändå, måste jag säga. Men sidospår. Filma inte med mobilen medan ni kör. Nu har mobilen fast monterad här. Så jag behöver inte röra den. Den kan vara på. Den kan användas som GPS också. Ja, och du är min kamera här nu som sitter fast i instrumentpanelen. I alla fall, skitsamma. Nu rullar vi. Alltså det är ett rätt fint ljud i den här B20. Särskilt när man segdrar lite så här. Lite låga varv. Segdrar, men nu. Jag vet inte hur bra ni hör det, men det låter rätt så gött. Ja, liten fin grusväg här. Men nu får vi nog faktiskt riva av plåstret och köra ut på motorväg. Om jag ska komma hem någon gång. Oops. Ja, ingen fara. Jag gillar ju då bilar som är i lite bruksskick. Och det får man ju verkligen säga att den här är. Med rollad lack och allt möjligt. Och jag förstår ju att det här med moderna mått är ju inte en, det är ingen bra bil, det är ingen säker bil, det är ingen bekväm bil, det är ingen ekonomisk bil. Beroende på hur man ser det, den är inte miljövänlig heller. Det kan man diskutera med tanke på ja, vad det kostar att producera nya bilar och så vidare. Jag får fördjupa mig i det någon gång, det här med hur mycket resurser som går åt för att bygga nya bilar och hur lång tid, långt man kan köra med en veteranbil. Innan den gör mer skada än att köpa en ny bil, så att säga. Det är något jag gärna återkommer till. Mycket sidospår nu. I alla fall, det jag ska säga är att det här gör jag ju för att det är kul. Jag tycker att det är kul att prova använda bilar till vardags som man inte använder till vardags längre. Det här är ju en extremt vanlig bruksbil, eller ett extremt vanligt bruksfordon från 70-talet liksom. Det här är ju en av de absolut vanligaste arbetsbilarna. Ett arbetsredskap helt enkelt. Det är ju därför det inte är så många kvar. Men jag menar, utvecklingen har gått väldigt snabbt framåt. Och den har gått framåt på många sätt. Det medger jag. Men människorna har ju inte ändrat så mycket.
evolutionen går inte så fort. Det är ju inte så att jag som en modern människa inte kan köra en gammal bil. Det gjorde ju mina föräldrar och far- och morföräldrar. Om de kunde så kan jag. Och visst, sen har ju trafiksituationen ändrat sig. Absolut. Jag tycker det är kul att prova på och köra bilar. Ordentligt liksom, som de kördes för. Inte bara till för att köpa glass, utan ja, för att användas. Det var det som var poängen. Jag ska inte svamla mer om det just nu. Nu så ska vi se, jag ska köpa med mig någon macka. Jag tror att det är någon bensinmack där uppe ovanför bron. Jag möter här när jag pratar med er. Jag får fokusera lite. Nu hör vi ljudet igen. Bra på fyran här nu då i 50 enligt mätaren. Gött ljud. Vi får se. Jag är ju då jättedålig på att hitta. Som tur väl var, har ju den här då. Men jag kommer inte ihåg vilket håll jag kommer ifrån. Stockholm. Det verkar rätt. Ja. Gött. Just det. En annan poäng. En sak som jag missade slutföra innan. Det satt ju också V6-or i transiten med den här långa fronten. Samma sexa som i Ford Capri. Hade inte det varit lite kul att ha i? Där ser jag. Det finns en bensinmack och där möter vi också en fin bil. Här ska jag köpa någon typ av lunch och ta med mig. Och det behöver jag kanske inte visa er. Men ni, jag ska ut på E4 sen alldeles strax. Då slår jag på kameran igen, får ni se hur den här går på motorväg. 110. Tror inte det va? Vi får se. Säger min mätare 110, men jag tror att trafikrytmen säger något annat. Lastbil där framme, min mätare säger 100, men vi ser nog inte det. Nu gör vi så här, 100. Jag tänker mig att det här högra körfältet ligger i runt. Det funkar bra för mig. Har en grej som jag känner igen allt för väl. Hålla tempen. Men jag ska inte oroa mig för det. Utan det är så att den visar alltid runt 100 grader enligt säljaren. Källkritik. Är det någonting av källkritik? Ja. Men jag tror faktiskt det stämmer. Den visar något riktigt den där biltematempmätaren. Men poängen är i alla fall att så länge den håller sig på ungefär samma nivå så är jag nöjd. Jag tror inte att jag har samma problem med den här som examen. 79. Min mätare säger 105 typ. Ja. Perfekt för en tidsoptimist. Eller vänta lite nu. Till och med jag med i tempot. Jag är lite ovan vid golvspak, måste jag säga. Men det är rätt gött. Oh, shit, that's awesome.
Så jag har ingen flyg. Värme på. Det där är fläkt, tror jag. Hjälper till lite i alla fall. Här vill jag verkligen stanna. Kör lite långsamma och se om det går. Inte en bit frisk. Där var kvittot i alla fall. Alltså det är inte sant. Jag har ändå rätt mycket tålamod med sånt här, men... Jag får se om jag kan komma ut här på ett sätt. Fan, jag klämde tummen där också. Ja, det var rejält blött här. Det är någon slags som har spruckit. Oj, shit. Riktig motorväg också. Ja, det är snabbt. Det var nog klippt. Man ska ju sätta varningstriangeln ganska långt bort när det är såna här höghastighetsvägar. Så att nu gick jag kanske 100 meter. Ja, två pinnar. I alla fall. Så gör det någon nytta. Jag har 2 kilometer till en mack. Kanske faktiskt kan rädda det här. Jag ska gå och se om jag kan hitta någonting och tillfälligt lösa det här. Fortfarande ganska varm. Så jag kommer gå ur bilen, ställa mig i vägrenen och vänta på att den svalnar. Ja, alltså det är en rätt läskig miljö det här. Jag känner ändå att jag står relativt bra, men det är inte kul att stå vid bilen så här, för man ser inte om det kommer någon. Och kör någon in i bilen när jag står här så är det ju slut, liksom. Man skulle ju helst vilja ha någon som höll utkik. Man blir lite nervös. Sen tror jag inte det är någon fara, för där är ju bra sikt. Men nu kommer jag försöka att göra något åt det här. Men om det här händer dig, du, alla gör som de själva vill, men jag skulle rekommendera stå och mecka med bilen genom motorvägen så här. Det kan vara fruktansvärt farligt. Om det är någon som sitter i mobilen och kör lite för nära vägrenen och råkar köra in i bilen och så, ja. Då blir man ju överkörd. Och ja, det överlever man inte. Så att, på egen risk här. Jag kommer inte stå här och mecka, och nu står jag dessutom backat undan från bilen och ser bak. Men det jag tänkte visa är att det är över kylarslängens respekt. Och jag tror att det är så här, för det jag märkte först innan jag startade kameran var att det är någonting som luktar. Och sen såg jag att det var vatten på rutan. Ingen ånga, tempmätaren tror jag inte hade ändrat sig. Och sen då innan jag hann hitta någonstans att stanna och reagera ordentligt, då började det koka. Så jag tror det som hände var att överkylarslangen var gammal och dålig och sprack. Sen tömde sig kylarens innehåll. Och sen då när kylarnivån blev låg så kokade motorn. Så jag tror egentligen inte att
det var kokningen som utlöste att slangen sprack. Det är i alla fall min arbetshypotes här efter vad jag kan komma ihåg och vad jag kan räkna ut. Så det jag kommer göra nu är att jag kommer faktiskt försöka laga den här. Jag har ju 2 kilometer till en bensinmack. Och macka har ju inte kylarslangar nu, det kan jag inte tänka mig i alla fall. Macka har ju inte mycket av värde längre. Men de båda har silvertejp eller eltejp. Så jag kommer att göra en lagning av slangen. Och hoppas att det håller. Kommer givetvis noggrant kontrollera att den är tät och stå och vänta innan jag försöker köra. Och det jag gör nu, det är att jag väntar på att motorn ska bli kall. För eftersom det är 2 kilometer och jag vill inte stå här och mäcka. Av förutnämnd anledning. Så kommer jag faktiskt att köra bilen i vägrenen de 2 kilometerna. Det tar ett tag för en motor att bli riktigt varm, även utan kylarvätska. Och när den blir kall så stänger termostaten. Och då täpps ju det här läckaget dessutom till. Så jag tror att jag ska kunna komma den biten utan att göra någon allvarlig skada. Och det bättre alternativet är säkert att bärga. Men jag är mer rädd om mig själv om bilen, så jag kommer lämna platsen. Ja, så är det helt enkelt. Och jag vill inte bli bärgad. Nu har jag bestämt mig för att timmen är slagen. Den har svalnat. Den är nere, ja, den här mätaren stämmer inte bra, men den är nere under hälften av det den var innan. Så nu kommer jag, så fort det är lite lucka i trafiken, så startar jag och så kör jag iväg igen de här 2 kilometerna. Jag tror faktiskt... Ja, jag har varningsblinkers också. Det fanns en knapp för det. Dold under instrumentbrädan. Så jag kör med dem. Okej, jag önskar mig lycka till. Jag har fullt förtroende för den här B20-motorn. Den klarar sig. Tempen går uppåt stadigt. Jag vill notera att arbetstempen ligger uppe runt 100. I värsta fall får jag ta det här i 2 etapper. När det blir plant här så kommer jag glida. Ja, nu kommer jag glida. Inget rattlås på den här bilen, så det är inte farligt att göra så här. Eller inte mer farligt än det redan är i alla fall. Det här. Jag låter den svalna igen. Det är ingen mening att ha bråttom. Jag kommer gå ur bilen igen, för det är för farligt att stå här i den. Ta mig ut det här sättet den här gången. Passade på att hämta triangeln då medan motorn ändå svalnade. Jag är ju ändå smålänning till blodet. Ja. Oh. Ja, då försöker vi igen.
kvar nu. Där är skylten. Det får duga här. Okej. Ja, jag går in på macken och ser om jag kan hitta något att rädda upp det här med. Oj då. Hur gick det här till? Ja, det är ingen bra början. Ja, okej. Ja, strunt samma, det är inte huvudproblemet just nu. Ja, här är det ganska tomt. Det är inte så förvånande. Ja, alltså någon kylarslam på macken hade jag ju inte räknat med. Den typ är absolut den metod vi får satsa på här. Jag börjar här med att torka av slangen lite. Bättre förutsättningar för att tejpen fäster här då. Det är en ganska stor spricka här då på slangen. Den är ju halvvägs runt ungefär. Det har ni nog sett innan, men om ni inte har det så ser ni att sprickan går hela vägen så här. Ja, kan vi passa på och kolla lite hur det ser ut här under då ändå. Ja, okej, här ser ju faktiskt fint ut. I alla fall inget uppenbart vatten i oljan. Och på stickan, hur ser det ut då? Ja, bra nivå. Till och med nästan lite överfull, det är inte så bra. Det kan vara vatten i. Ser inte ut som det. Ser ut som olja. Ja, det är svårt med lukten. Men oljan ser ut som olja. Vi ska torka av den och se om nivån verkligen var hög. Men det är ju inte bra. Jag vet tyvärr inte hur hög den var innan. Men Simon, har du köpt en bil utan att kolla oljan? Ja. Jag glömde det. Ja, nivån är upp. Dit, lite ovan max. Så jag får kolla där igen. Sen är det inte uppenbart vatten i. Men det är ju inte ett jättebra tecken. Då så, innan jag fyller på någon vätska här så börjar jag med att försöka laga detta. Så börjar jag med att ta en kort bit. Som mer eller mindre bara täcker ett varv. Det är en ganska tjock, bra silvertejp i alla fall. Och så gör jag mitt bästa för att få in den i det här mönstret på slangen. Just att det är en sån här räfflad slang, eller vad det heter, kommer göra det här lagningen mycket svårare. En slät slang betyder lättare att tejpa. Så jag är inte övertygad. Jag tror inte det fanns någon buntband eller ståltråd att förstärka med, men jag ska in på macken igen och kolla sen. Men jag börjar med att göra mitt bästa här. Jag lappar med några bitar i taget så här. Men jag ska göra så gott jag kan. Jag lappar på här lite till. Så. Det är här faktiskt ganska många lager tejp där, så att jag hoppas det ska hålla.
Och jag har dratt riktigt hårt så att det ska bli hårt tryck också. Förhoppningsvis hålla emot. Så jag fyller på vätska och så startar den och observerar den noga medan den blir varm här. Så. Är den faktiskt full. Då ska jag ta och starta motorn med locket öppet och låta systemet lufta sig lite medan jag tittar. Och dessutom blir det ju inget tryck då, eller inget övertryck när locket är öppet. Sen observerar jag en stund och sen kommer jag då sätta ihop det här dåliga locket igen och sätta tillbaka det. Och se ifall det håller även när det blir övertryck. Så, hoppas det håller. Ja, ingen omedelbar katastrof i alla fall. Och den går fortfarande jämnt och fint. Nu är ju termostaten stängd. Så att nu är det nog inget flöde i den här slangen, så vi måste vänta tills det blir varmt här och se vad som händer. Och sen är ju övertrycket då det som är den kritiska. Så vi får vänta en stund. Det visar ju bara 80 grader där. Och jag vet ju att arbetstemperaturen är runt 100 då, enligt den mätaren. Så det är ju en bit innan termostaten öppnar. Ja. Nu närmar det sig verkligen, så nu ska jag hålla noga koll. Inget synligt läckage än. Det där är från när jag fyllde på. Och jag ser inte heller några bubblor här. Det är ju annars ett tecken på en riktigt stor skada på topplockspackningen eller så, med riktigt stort avgasläckage. Då kan det bubbla i kylaren. Det gör det inte i alla fall. Alltid något. Slangen är inte direkt varm heller, så att termostaten är nog fortfarande inte öppen. Jag håller här och känner lite på värmen faktiskt. Jo, men nu börjar det bli varmt i fingrarna här. Nu känner jag att det börjar komma. Fortfarande inga problem. Ska jag sätta på kylarlocket kanske? Nu är det också på. Fortfarande inte att det håller på att bullar upp eller läcker, droppar inte. Vi får se om jag belastar lite. Ja, känns faktiskt lovande. Jag kommer stå här en stund till. Jag vågar inte riktigt lita på det än. Och se om den blir ännu varmare ifall tejpen smälter, eller ja, tejpen smälter väl inte, men klistret kanske smälter. Så jag avvaktar en liten stund till innan jag faktiskt kör iväg. Mitt fina halm blåser iväg. Äkta gårdsbil, till och med halm ingår. Yes. Då är det bära eller brista. Vi ger oss ut igen. Närmsta biltillbehörsaffär blir det som första stopp. Så, då får vi se. Vi kör. Kommer jag försöka undvika motorväg framöver? Använder GPSen faktiskt och nu kommer jag försöka undvika att köra motorväg. Det känns, visst det blir lite omväg, men jag tror att det kan bli värt det. Om jag skulle få stopp igen så vore det himla skönt att slippa motorvägen. Inte för att jag är pessimistisk, men man får planera för det oförutsedda.
Nu kör jag faktiskt med kupévärmen på max. Lite varmt, men som en extra säkerhetsåtgärd. Försöka minimera temperaturen lite. Så. Nu är den snart uppe i 100 grader igen enligt mätaren då. Men jag tror att det ska gå. Ja, vad säger man om det här då? Man kan ju resonera, är det vettigt att göra så som jag gör nu då och chansa på att köra vidare? Man kan argumentera för att det är synd om bilen och liksom, tänk om du förstör den här klenoden och så vidare. Jag tänker så här. Det är en Volvo-motor i. En väldigt vanlig Volvo-motor som det inte är någon brist på om den skulle gå sönder. Motorn är inte original. Bilen är i ett slitet bruksskick. Om mitt försök att ta mig hem här nu då, utan bärgning, leder till att jag skulle ha sönder min motor. Dels sannolikt kan jag renovera den, en trasig topplockspackning går att byta. Det är en utgärdsmotor, jag tror den kommer hålla. För min del så ser jag det lite som någon typ av principsak också. Jag har aldrig blivit strandsatt av en gammal bil. Jag har haft mycket krångel även sista tiden då. Men jag har aldrig hamnat i ett läge där jag inte har kommit hem. Och jag tänker kämpa emot så länge jag kan. Om det inte är någonting som är uppenbart farligt för mig själv, så tycker jag att det kan vara värt det, för det är som en kul utmaning. Hela grejen, det här med den här hobbyn för mig, ser jag som en utmaning. Det är en av de roliga sakerna, tycker jag. Att det är lite svårare och lite jobbigare att hålla på med såna här gamla, ibland opolitliga, oprövade bilar. Det är ett nöje. Jag gör det inte av någon praktisk anledning. Jag gör det för att det är kul. Ja. Får gärna argumentera med mig. Jag tycker det är kul. Biltema Norrköping nästa. Google Maps har hittat en alternativ rutt. Det är 87 kilometer. Jag hoppas att det ska gå. Det gick vägen. Nu ska det köpas ny ko. Nu ska det köpas ny kylarslang. Sådär ja. Fick ju bli såna här universalslangar. Det är inte det bästa, men det passar i alla fall. Ser ut att vara typ samma som sitter där. Rätt mycket biltema-grejer på den här bilen. Jag vet inte om det är nödvändigtvis en bra sak, men jag tycker det är lite charmigt. I alla fall. Jag köpte två slangar för säkerhets skull. Man vet aldrig, den nedre är av samma karaktär, så den kanske också går sönder. Och ja, då vill jag inte bli stående i natt utan slang. Nya slangklämmor också, man vet aldrig.
Ja, och vi hade till och med en halvtimme till godo här på Biltema. På öppettiden alltså. Det var ju lugnt här. Ja, kommer att bli lite spill här. Det är också mestadels vatten i kylarvätskan nu då. Så lite mindre hälsovårdligt. Där ja. Här är lite rostigt i här. Jag vet inte hur mycket glykol det har varit i. Men om ni ser det där. Ganska rödbrunt. Man ska ju ha glykol i kylarvätskan. Alltid då. Sommar som vinter. För det skyddar ju också mot ja, både rost i järnmotorer. Och mot oxidering, korrosion på aluminiumdelar och så. Ah, kolla! Inget spill! Vad tycker ni om lagningen? Byggde på lite på tjockleken kan man säga. Ja, den här kanske vi får titta lite närmare på. Dissekera i senare tillfälle. Lägger den där. Handklämmorna på också. Så. Skönt att det är en B20 också då. Det var ju lätt att kolla upp vad det skulle vara för diameter på slangen. Kylan vet jag i och för sig inte. Här sitter ju någon typ av... Det är nog faktiskt en mindre anslutning här. Ja, de har gjort någon fuling. Det ska nog gå, men för det höll ju innan. Eller gjorde det. Ja. Men ni ser här. Här har man lämnat en bit av en annan slang typ. För det här är ju en mindre diameter än det är på termostathuset. Här är 32 mm. Det där är väl kanske bara, ja, kan det vara 28 eller någonting? Gissar jag. Whoops. Och helt enkelt försöka få den nya slangen på utanpå det där. Och sen dra hårt med slangklämman. Ja, och så är ju då de här... Oj, hoppas det går. Jag kanske får använda den gamla. Det får jag nog göra, för den här är ju... Den går ner till 31 mm. Fanns ingen mellanstorlek såklart. Den här är lite mindre. Ja. Då borde det sitta där. Vi får testa sen. Och så får vi knöla ner den här. Ser inte snyggt ut den här, nog till och med ännu lite längre. Men ja, det fanns ingen... Det skulle funnits en som var 19 cm. Och det hade nätt och jämnt inte räckt troligen. För jag mätte det här till att vi skulle behöva en slang som var kanske 20, 22, någonting sånt. Ja. Så är det när man får jobba med universalgrejer. Det blir bara okej, inte bra. Men vi kommer väl hem i natt. Sådär ja. Ska jag bara testa också så det håller tätt. Kanske också kolla om jag behöver fylla på lite vätska. Får vi också svar på om det har läckt någonting. Ja, det kan ha läckt. Kan också bara ha varit luft i. Om man vill vara optimist. Men om ni ser. I alla fall, min hemmagjorda slang kan ju mycket väl ha läckt lite. Så behöver ju inte vara att det har läckt in i motorn. Ska nog göra så att jag faktiskt mäter nivån här också. Så att jag har koll på om det försvinner mer. Där är jag nöjd. 1,5 liter fick jag i. Så det är ju en hel del ändå. Imponerande att den inte har överhettat något. Jag har ändå kört, vad är det nu, 6 mil eller någonting. Med uppenbarligen lite låg nivå här. Eller i alla fall successivt lägre. Och den klarade sig ändå. Skönt. 6 cm från övre kanten ner till vattenytan. Ja, kommer du ihåg det också? Så får vi kolla sen när vi kommer fram. Lika bra att jag tar en titt på oljan också igen. Den ska ju inte ha blivit ännu högre nivå, då är det något fel. Det är ungefär samma skulle jag säga. Den är uppe en bit över max. Vilket ju inte är så bra, men nu har jag i alla fall inte ökat mer.
Och ser fortfarande ut som olja. Sådär, stänger locket och sen startar motorn och ser om det håller någorlunda tätt. Nu läcker det över lite här faktiskt, men det kommer via överflödesröret där. Och det är ju för att locket inte är stängt, så nu börjar det nog bli lite tryck. Och då har slangen mycket riktigt också blivit varm. Så borde det sluta. Ska vi se här. Det borde sluta som sagt. Det kan också vara att den är lite överfylld. Och att det är därför. Jag får kanske mäta nivån en gång till lite senare. Nu kommer ju nivån funka lite när det överflödar här. Men jag tror inte det läcker någonstans vid slangen i alla fall. Det ser torrt ut. Men det är här det droppar. Jag har ju en trasa här. Som jag kan... Hoppa på rätt bra där. Jag får väl stå här en stund och se om det slutar någon gång. Igen. Bara så du vet. Nu har det slutat droppa. Jag visste det. Jag var inte det minsta orolig. Så, inget läckage här. Slangen är varm. Läcker inte. Se. Torrt. Och vi kollar här. Så är tempmätaren uppe på sin vanliga läskigt höga nivå. Så att, ja, då är det sist kvar. Vad tusan, alltså det är ju stängt. Det är ju nästan helt tomt på parkeringen. Men vad gör de bilarna här? Ja. Sällskap. Alltså, nu pratar jag samtidigt med min sambo här i de här hörlurarna. Och konstaterar att jag skulle varit hemma typ nu. Men istället så har jag 4 eller 5 timmars biltur kvar. Hur kunde det ta så lång tid? Ja. Jag kanske ska hålla mig till luftkylda bilar. Känns så. Men nu tänker jag säga att den här är tät. Att det inte kokar. Det läcker inte. Nu kör jag vidare hem. Vi ser här. Beräknad ankomsttid 01.29. Visande. Så, då ska vi se. Då ska vi svänga vänster. Ska inte köpa fler bilar. Ska inte köpa fler bilar nu. Vi ska bara köpa en Mercedes också. Ja, jag vet inte hur det litar på mitt område. Men åh! McDonalds! Matten är räddad. Nu ska vi se här. Där kommer jag. Det här gör jag. 7 chili cheese tops. Jag tar 14 chili cheese. Jag har 2 såna här 7-pack. Ja, exakt. Och en mellan Cola Zero. Ja, något mer där? Nej, jag är nöjd. Ja, då är du välkommen till nästa vecka. Tack. Där. Sådär ja, nu har jag bensin för, vad var det, 40 mil till. Ja, inte bensin har jag inte, då har jag halv tank.
ungefär. Nej. Nej, jag får tanka den snart. Men jag kan tanka mig själv. Där ja. En tankning får det ju bli. Typ 60 liter tror jag den rymmer, men ingen säker källa på det. Och tankmätaren är nere under halv. Väldigt charmig lite mätare förresten. Nu håller den ju på att gå i botten här. Ni ser, det är lite kul för den är graderad från 4/4. Och den går också, jag gillar de här mätarna, att de går från mitten till kanten. Det är lite kul. Sidospår i alla fall, jag behöver tanka. Det blir spännande att se vad den har för bränsleförbrukning. Den här kärran. Tankningar. Irriterande när den stoppar så hela tiden, för det är svårt att veta. Okej, det är lätt att veta. Så 32,5. Ska vi räkna på det och se vad den drar. Då har jag ändå stått en hel del stilla också på tomgång och varmkörten. Så att det får man ju också ha i åtanke. Men jag slår in det i min fina app här då, som jag tipsat om tidigare. Fuelio. Ska jag knappa in det. Då ska vi se. 32,59. Mätarställning 24570. Pris. Oj. Det var inte den billigaste macken jag valde. 20,14. Så där. Och då får vi en förbrukning på, oj, 0,97 i den här. I en lätt lastbil, biltransport. Ja. B20 är ja, under liten, rimligt. Men ändå, den är väldigt lågt växlad. Och jag har kört ganska mycket plattan i mattan. Och stått mycket på tomgång. Ja, vi får se. Jag tänker fler gånger se om det håller i sig. Men jag är glatt överraskad av det. Ja. Det verkar som att det ändå går relativt bra just nu. Jag ska också öppna huven och ta en titt på kylanivån också och mäta den igen. Så har jag någonting att utgå från sen. För nu borde det ha slutat överflöda. Det är ju, så har jag något nytt att jämföra med sen när jag har kommit fram i natt. Eller kanske imorgon bitti får det nog bli, för jag orkar nog inte. Men jag är intresserad av om den faktiskt håller vätskan eller inte. Så det ska jag göra nu. Jag fick svar på det ganska snabbt kan man säga. Aj jäklar, och den är rätt rostbrun också den där vätskan alltså. Ja, jag ska kolla om det är slangen eller om det bara är att den faktiskt kokade när den stod still här och överflödade. Det är ju inte så blött här, men det är faktiskt, det är blött på den här lilla hyllan och jag tror inte det är den nedre slangen, eller? Var kommer det ifrån? Alltså nivån är ändå inte så låg. Kanske ser man ut den där, men det här måste ändå, är det varmt? För det är väl inget annat som läcker, det är inte bränsle. Nej, alltså inte med den färgen. Det är inte mycket glykol i alltså, men det måste vara. Eller?
men det droppar ju här. Har det inte? Jo, här är blött. Det måste ha runnit här. Ja, det är det från... Undrar om det är så att det... Det kan det vara. Att den här... I och med att den är lite... Ja, det är nog här det har läckt alltså. För det är torrt ovanpå kylaren. Blött här. Jag har läckt från den anslutningen. Jag ska se om jag kan flytta den lite. Bättre än så får jag inte till det, men den här slangen, den måste verkligen bytas till något som passar bättre. Ja, jag ska toppa upp den här lite, sen kör jag. Jag vill inte ta sönder något mer nu, så att nu fyller jag på, sen kör jag. Sju centimeter, det kan vi komma ihåg. Hjälper du mig nu igen? Ja, ihop med det här måste jag komma hem någon gång. Det blir ju säkert inte förrän klockan 2. Kanske till och med senare. Oj, vad fåglarna låter. Då var jag äntligen framme. Klockan 3:10 ungefär. Ja, och jag går mig av vid 5. Så att nästan ett dygn har jag varit ute. 22 timmar i alla fall. Ja, det var verkligen ett äventyr. Lite mer än jag hade räknat med. Men hur gör jag med trabanten nu?